Då är det dags, goda vänner. Det är Globala torget på Bokmässan i Göteborg. Det är söndag eftermiddag. Vi har kommit fram till den allra, allra sista programpunkten på det här Globala torget. Det är ju här de här organisationerna samlas som försöker på något sätt bidra till att göra världen bättre. Vi har fört ungefär 100 samtal under de här dagarna. Och när vi jobbar med Globala torget, vi som gör det på olika sätt, främst från Olof Palmes internationella center, då försöker hela tiden hitta lite nya saker, sätt att göra upp det på. Vi har ju också fått kört digitalt i ett par år. Men någonting har faktiskt kommit att bli en tradition också, nästan som Kalle Anka på julafton skulle jag säga. Och det är att vi avslutar med Jan Guillou, och det gör vi även i år. Så välkommen, välkommen Jan Guillou. Tackar. Det absolut första jag vill säga är att jag har saknat er väldigt under de två senaste åren. Det är en sån fantastisk känsla att vara tillbaks i kontakt med den publik som jag har varit förbjuden av, ni vet vilka skäl. Därför att den enda yttre kontakt vi som skriver då får är den med Sverigedemokraterna. Hundratals meddelanden varje dag som talar om vilken sällsynt uselt och lågt stående människa, vilken vädervärdig skribent man är. Och det kan tyckas att det där borde man väl kunna sätta sig över, men så lätt är det inte. Journalistförbundet gjorde för ett par år sedan en enkätundersökning bland alla journalister i Sverige och fick det häpnadsväckande svaret att 40% av journalistkåren numera noga tar hänsyn till vad de skriver därför att de vet effekterna från vår tids SA-trupper på nätet om de skriver fel. Och det där, mot det där finns ett serum, ett motgift, och det är ni. Om ni så sitter i Korpilombolo eller Ödeshög eller på Bokmässan i Göteborg, ni är motgiftet mot det där. Mitt serum. Med detta sagt i inledning, så, vilket var viktigt att börja med, så vill jag säga att det är första gången i min mycket långa karriär som jag har blivit jämförd med Kalle Anka. Och det var ju på ett sätt trevligt. Det här är min 37:e bokmässa. Eller 36:e, vi grälar om det, vi kan inte riktigt komma fram vilket. Men det betyder ju också att jag har sett en hel del moden komma och gå vad det gäller vår samtidslitteratur. För närvarande är det förhärskande modet relationsromaner skrivna av kvinnor som har läst litteraturvetenskap, eventuellt doktorerat i ämnet, för att därefter bli recensenter på frilansbasis i dagspress, där de recenserar relationsromaner skrivna av sådana som de själva, tills de eventuellt debuterar med en relationsroman och då får hyggliga recensioner, eller i några fall Augustpriset. Tre sådana Augustpris har delats ut de senaste 10 åren till denna typ av just nu förhärskande litteratur. Och jag menar inte att detta är fel. Jag vill absolut inte förbjuda relationsromaner. Det vore mig högst främmande. Men jag vill bara påpeka att sådana där moden kommer och går. När jag debuterade 1971, då var det naturligtvis höggradigt politisk litteratur som gällde. Rapport från en skurhink kan stå som modell för den tidens då gällande mode, före bokmässornas tid. Sen går det upp och ner, och det är klart att när jag skulle vilja bli författare en gång i världen, alltså som tonåring på sena 50-talet, början på 60-talet, då
var den gällande innemodellen, den nya franska romanen. Och det var grejer det. Och jag hade ju lätt att utge mig för att vara fransman och högg genast på det där betet med en skola som formulerades av tänkaren som jag hoppas ingen har läst honom. Det är världens mest kända icke-lästa person. Han som formulerade teorierna för den nya franska romanen som heter Alain Rocrier, som menade att en roman ska inte ha några protagonister, alltså inga personer som för handlingen framåt, och heller ingen handling. Just det, tänk bara några sekunder på innebörden i ett sånt recept för romanförfattande. Men det var höggradigt inne. Och det är klart att jag som tonåring högg på det där betet och lärde mig att imitera den nya franska romanen, vilket teoretiskt inte är så svårt eftersom det bara gäller att vara obegriplig, vilket ju blir om man inte har några personer som leder handlingen framåt och heller ingen handling. Jag utvecklade, tror jag, i vart fall i senare tider vet jag att jag är bra på att imitera och härma och sånt där, så att jag tror att jag skrev ganska som sådär 19-åring ganska likt den där obegripliga genialiska litteraturen. Och det där kunde ju ha gått väldigt illa. Alltså jag hade kunnat debutera som ungt litterärt geni av fransk typ, och ja, då hade vi inte sett så här, kan jag meddela. I vart fall inte så här många år senare. Men saker och ting kom i vägen. För att 1968 så är jag 24 år och fortfarande ungt litterärt geni av fransk typ som skriver obegripligt. Men jag ser att en del av er kan ha varit med då, men för många andra så framstår årtalet 68 som någonting löjligt, någonting vilt, någonting fullständigt irrationellt. Men då vill jag påpeka att så var det ju inte. 1968 var världen osedvanligt enkel att förstå. Världen var svart och vit. Man kunde omedelbart se skillnad mellan gott och ont. I Europa hade vi tre fascistiska militärdiktaturer. På riktigt fascistiska militärdiktaturer i Grekland, Spanien och Portugal. Och Portugal förde tre samtidiga kolonialkrig i Afrika. Södra Afrika behärskades av två apartheidländer. Över Indokina föll napalmbomberna över försvarslösa jordbrukssamhällen. Det var alltså lätt att se vad som var gott och vad som var ont. Och den som inte tog ställning mot det onda då var väl, vill jag påstå, inte riktigt klok. Det är Churchill som har sagt att är man inte vänster när man är ung så har man inget hjärta. Är man inte höger när man är gammal så har man ingen hjärna. Men här var det ju inte riktigt så. Den som inte var emot det där hade varken hjärta eller hjärna. Det där medför vissa litterära konsekvenser. Omstörtande litterära konsekvenser. Därför att det som nu ska stå i våra flygblad, i Vietnambulletinen, i Palestinsk front, i Tidssignal och andra vänstertidskrifter ska vara klart som vatten. Sant och handla om fullständigt begripliga ting, nämligen gott och ont för det mesta. Alltså motsatsen till vad unga litterära genier av fransk typ sysslade med. Att i det läget bita sig fast i tanken att man ska skriva bara för sin egen skönhets skull, det vill säga spela geni, vilket är väldigt enkelt. Alltså det är enkelt att lära sig att skriva obegripligt, kan jag meddela. Det kan nog vilken idiot som helst klara.
Så hur gör man då om man lämnar denna omoraliska position? Hur gör man för att skriva litteratur som handlar om väsentliga ting och i sann på ett fullständigt begripligt språk och som dessutom når så många människor som möjligt? Det är inte lika lätt som att spela geni, kan jag meddela. Det föreföll oöverstigligt svårt. Så då vid 24 års ålder så gav jag upp alla tankar på alla fortsatta idéer om att jag skulle ägna mig åt ett liv som författare. Därför att det där andra såg jag inte hur man skulle kunna uträtta. Så istället kopplade jag in på journalistspåret för att skriva sant om det som är viktigt i avsikt att nå så många människor som möjligt. I huvudsak då inriktat förstås på att kritisera staten och missförhållanden i samhället. Vilket jag till slut gjorde med sån framgång att jag hamnade i fängelse. Det yttersta beviset på att man verkligen har retat upp de jävlarna. Och det ska jag säga, fängelse är bra på mer än ett sätt. Det har sina downsides också, alldeles uppenbart. Men jag tänkte inte betona det, utan det som är bra. När jag ser er här så vet jag att ni delar ett problem med mig och med många av er i er bekantskapskrets. Vi har för många böcker liggande bokstavligt talat eller bildligt talat på nattduksbordet som vi ska läsa så fort vi får tid. Bekant? Mm. Fängelse. Idealiskt. Jag skulle önska er alla här en volta på åtminstone 6 veckor om året för att reda ut det där problemet. För min del då, 1973, så var mitt stora dåliga samvete på nattduksbordet, bildligt talat, var Maj Sjöwall och Per Wahlöös böcker. Roman om ett brott mellan 1965 och 75. Jag hade inte läst någon sån där deckare. Jag var ju åtminstone före detta ungt litterärt, ja ni vet. Och hade då en mycket bestämd uppfattning om deckare. Men nu gjorde jag ju det. Nu hade jag ju den där möjligheten. Så att jag tog in de 8 böcker som fanns i cellen på Långholmen. Det är ett 1800-talsfängelse och jag fick en specialcell byggt för en utbrydare kung som ser ut som fängelset där i serieteckningar. Ni vet, med tjocka galler sådär som armar uppe i kors, ett litet fönster med tjocka murar som dryper av fukt. Jo. Så där läste jag alla de böcker som Maj och Per då hade publicerat. Och så såg jag vad de hade gjort. De har tagit en amerikansk form. Vi kan kalla den hårdkokta amerikanska stilen. Och så har de så att säga bara överfört det till svenska. Och det gick utmärkt. Man skulle kunna tro att det där lätt skulle slå över och bli löjligt. Men nej, det fungerade. Man kan vara hårdkokt på Göta kanal, som är deras första bok, lika gärna som vid Manhattans regnblanka asfalt i natten. Så det var det ena de gjorde. Det andra var desto märkligare. Men de var ju gammaldags kommunister av någon sorts Moskva-typ de där. Så att de hade fyllt dessa till formen amerikanska berättelser med någonting så i och för sig enfaldigt som VPK-propaganda. Och det hade fungerat. De hade fått borgarna att springa benen av sig för att köpa det där. Och det var ju en fantastisk insikt. För att, förstod jag, det där kan jag också göra. Men inte med poliser. Och det behövs ju inte heller, det är så många som gör. Men jag kan ta en annan angloamerikansk genre
och vända till den på samma sätt. Jag kan skriva om spioner. För det visste jag väldigt mycket om. Beroende på att i de här vänsteråren så var vi föremål för sån förföljelse från säkerhetstjänster av både inhemsk och utländsk lag att vi bildade en egen säkerhetstjänst efter klassiska modeller och lärde oss allt från tsarens hemliga polis till kommunistpartiets tjeka och till uppbyggnaden av CIA från OSSS och sånt där, så att vi var teoretiskt historiskt väldigt kunniga och vi byggde upp ett cellsystem. Och vi blev till slut så framgångsrika i det så att vi tog dem. Vi tog de jävlarna, vi dödade dem. Alltså bildligt talat med, ironiskt nog, det finaste vapen demokratin kan erbjuda, nämligen den fria pressen. Ja, det var därför jag åkte i fängelse och så vidare. Och det är klart att med samma recept som Maj och Per Sjöwall Wahlöö så gick det ju väldigt bra för spionen Hamilton. Och jag nådde massorna med berättelser som var sanna, viktiga. Precis det som receptet från 68 var. Det var inte omöjligt att göra, det gick. Och sen går ju åren och det är inte så pedagogiskt. Jag har klarat mig ganska bra, som ni vet, med att fortsätta den typen av berättelser. Medan det litterära modet kommer och går. Ibland, mitt under Hamilton, så var det, efterlyste man till exempel att frågan hur det kan komma sig att ingen skriver om samtidspolitiska skildringar. Varför är det ingen författare som gör det, frågade man sig på kultursidorna. Samtidigt som den mest lästa litteraturen då, nämligen Hamilton, just handlade om det. Men då inte räknas som litteratur av precis samma skäl som jag, när jag började mitt författardrömmeri i tonåren, insåg att ska man bli författare, ska man bli en fin författare. Alltså en sån som inte har läsare. För de författare som har läsare, de är verkligen inte att rekommendera. Olle Hedberg var den tidens mest lästa borgerliga berättare, skulle jag kunna karakterisera honom. Ingenting fel på honom. Han berättar bra, han skriver samtidsromaner, inget fel. Utom då det att de hade för höga upplagor. Och skräcken var att bli sälja lika mycket som Sigge Stark. Pseudonym för en kvinna som skrev herrgårdsromaner av, skulle jag säga, engelsk typ. Hade hon varit född i England så hade hon kanske räknats som en Emily Brontë. I England är man inte lika känslig för höga upplagor som vi är i Sverige. Och så det där är ursprunget. Väljer man att skriva för många så har man också valt att bli en ful författare, vilket för en person med 1968 års utgångspunkter naturligtvis är ett självklart val. Jag har försökt planera hur jag ska kunna hoppa över en väldig massa saker och jag förstår inte vad jag skrivit för ledord. Det är alltså en väldigt lång väg fram till årets lilla bagatellroman som plötsligt hyllas av kritiken som det bästa jag har skrivit, vilket är absurt. Jag kan återkomma till det problemet. Men så här var det vid pass förra året, att jag fick betala priset för 50 års professionellt sittande 8-10 timmar om dagen. Priset består i en massa medicinska termer på latin som jag kan hoppa över, men jag kan säga så mycket som att det har med diskarna i ryggen och med nervsystemet att göra. Så
precis när jag var färdig med mitt så att säga litterära livsverk. Jag hade skrivit färdigt en 10-bandsserie om 1900-talet, vilket var en väldigt stor ansträngning. Panikartat på slutet för att jag skulle dö innan jag hann göra den sista. När det äntligen var klart så bröt också ryggen samman, så att jag blev pensionerad som författare av den enkla anledningen att jag inte kunde sitta och skriva. Jag försökte då stå vid en pulpet och skriva för hand. Och det gick väl inte så bra, förutom att det var långsamt. Och sen så opererades jag i ryggen. Och den operationen hade två effekter. Den ena var att jag kunde sitta och skriva. Fine. Den andra var att jag såg berusad ut när jag gick. Även orättvist nog i de fall det absolut inte var det. Fast det är klart, med min yrke, så om man fick välja mellan de två funktionerna, så blir trots allt kunna sitta och skriva den viktigaste. Så får man ta den sociala chikanen med det där övriga. Och då tänkte jag att nu är jag fri. Under de senaste 25 åren har jag varit bunden av vissa discipliner i skrivandet som följer av att man, om man skriver en historisk serie om 1900-talet, så är man fast i själva historien. Den går inte att ändra på. Sen har vi en familjesaga. Ja, där föds ju nya och dör en del, och det är man också bunden av. Och det finns språkliga regler som man rimligtvis bör följa. Skriver jag om förra sekelskiftet, så skriver jag på ett språk som är slutet på 1800-talets epiken, såklart. Kommer jag fram till 80-talet, så skriver jag på ett helt annat språk. Regler, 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 regler. Men nu fanns inga regler. Och jag började med den där ryggen och tänkte att det egentligen var ganska komiskt. Att åldrandet kommer så här som en catch-up-effekt på en gång. Jag har aldrig funderat över vare sig pension eller någonting annat. Eftersom jag har ett yrke där man inte får sparken förrän man får en hjärnblödning. Och då helst sparken av sin förläggare eller fru eller någonting sånt där. Jag hade en mycket nära vän som vars fru tyvärr hade dött ifrån honom i förtid. Så han skrev 5 år i onödan dumheter och trodde att han var politiskt förföljd. Att det var det som var skälet att ingen tog in hans texter. Men slipper man åderförkalkningen och demensen, så kan man ju fortsätta. Och man kan sitta och skriva. Så då har vi någonting att skoja med. En haltande före detta författare som får göra vad fan han vill. Och det slog mig då när jag tänkte efter att en i dubbel mening pensionerad romangestalt i mitt galleri, sedermera viceamiralen Carl Gustav Gilbert Hamilton, hade då just fyllt 67. Kul. Det betyder att han, precis som jag när jag fyllde 67, får en mängd kul anbud. För hur man nu ska fortleva sitt liv som pensionär. Mitt absoluta anbud, favoritanbud från den tidpunkten, var erbjudandet att få delta i en kreativ skrivarkurs för pensionärer. Och naturligtvis var mitt första sataniska infall att ja, jag ska anmäla mig till den kursen och infinna mig med penna i hand. Och så ser vi vad som händer. Men sen vid närmare eftertanke så slog det mig att alltså, det vore lite taskigt mot de där lärarna som säkert för mycket låg lön bedriver ett åtminstone till hälften ideellt arbete för att glädja äldre människor. Och så skulle jag komma dit och då sabba det. Nej, det går inte. Jag funderade vidare och kom fram till att i Hamiltons fall nu så han skulle inte bli lika road som jag av det där med kreativ skrivarkurs, men
om man får ett erbjudande om luftgevärsskytte för pensionärer, så skulle han drabbas av samma första reflektion som jag. Jag kommer i fältuniform med skjutglasögon och sen ska vi se. Och sen skulle han också rimligtvis, eftersom det är en hygglig typ, ha gjort andra överväganden och avstått från denna gimmick. Men där har vi någonting att bygga på. Alltså, och så, om jag nu förser Hamilton med en sån där höftoperation som många går igenom, så kommer han att gå med krycka och halta åt ena hållet. Författaren Erik Ponti kommer att gå med käpp och halta åt andra hållet. Här har vi början på en Jönssonligan som man skulle kunna göra en del kul av. Alltså Hamilton kan fortfarande skjuta lika bra som förut. De är inte vilka gubbstruttar som helst de här. Erik Ponti kan manipulera pressen, skapa eller tysta skandaler. Det här kan bli någonting. Och jag kan göra en berättelse fullständigt fri från alla regler. Herregud, jag kan skriva om natur. Någonting som jag aldrig fått tillfälle för. Jag har varit sån där naturmupp i hela mitt liv. Jag började samla fjärilar vid 7 års ålder, ormar till min mors förskräckelse vid 9 års ålder och varit fältbiolog och fågelskådare och allt det där. Det har aldrig funnits något litterärt utrymme för de kunskaperna. Och när, ibland när folk har upptäckt att jag kan se skillnad mellan, höra skillnad också mellan en bofink och en lövsångare, så blir jag riktigt förvånad och säger att en sån som du, kan du sånt? Så där finns utrymme för naturberättelser som jag aldrig har kunnat skriva om. Och jag kan göra vilka stilistiska krumsprång som helst. Vill ni se lite hur Claes Östergren skriver? Claes Östergren här med i, han är rimligtvis S-dur. Och så skriver jag några sidor Claes Östergren, det är jättekul. Eller vi kan ta Ulf Lundell, det är, jag ska säga A-moll, va? Och så kör vi lite Ulf Lundell. Gör självbiografiska parodiavsnitt, naturbetraktelser och sånt där. Och skojar mig fram kors och tvärs mellan alla möjliga moderna genrer och litterära diskussioner. Hur mycket jag vill, vilka stilbrott som helst. Och ja, jag hade i alla fall väldigt roligt. Och tänkte att ja, vi ger väl över. Det är ju en rolig bok, så klart man kan ge ut den. Och som sagt, denna skämtbagatell i humorgenren kommer då ut och det blir rankad som det bästa han någonsin skrivit. Vilket, alltså, då tänker man, vad i helvete? Alltså, nu börjar förföljelserna ta sig allt egendomligare uttryck här. Vad är det här för någonting? Men okej, de kommer att ta igen det på nästa bok. Och så tänkte jag att alltså, eftersom det där var så kul och det gick så bra och det blev många läsare som uppskattade det, fast det är liksom en lättvindig, mera bagatellartad pensionärssyssla till text, så gör vi en till. Och så sätter jag igång och komediskriver någon gång i januari nu. Den 24 februari förändras förutsättningarna. Jag skriver ju i samtiden. Kriget i Ukraina gör det väldigt svårt att se sådär skämtsamt på samtiden. Och inte bara det. Rent praktiskt, den 24 februari så kommer all personal i den svenska underrättelsetjänstens reserv att återinkallas för tjänstgöring.
Det gäller både försvarets radioanstalt, personal och sådana som då Hamilton. Så att gubbstrutten åker, så, ja, han är 67, spänstig 67 år kan meddelas. Han åker då in, förstås det skulle bli en konsekvens. Och här går min komedi åt helvete. Och så var det med det. Fast man kanske skulle kunna vända det där. Vänta nu. Alltså, hela underrättelsetjänsten är mobiliserad. FRA kommer att bli utlokaliserad på olika stationer. Teorin från den tiden var att ryssarna skulle inte attackera Sverige militärt om vi käftade emot i vad gällde Ukraina och hotade med att gå med i NATO och sånt där, vilket vi gjorde. Utan tanken var att de skulle starta en cyberkrigföring med elektromagnetiskt puls och sånt där. Jag hoppar över tekniken mot försvarets radioanstalt skulle vara ett av de första målen. Alltså utlokaliseras FRA runt med landet och gör vi så här. Vi lägger en sån station i Erik Pontis gästhus på landet. Och så flyttar FRA in med viss personal där, varvid Hamilton ser en möjlighet att förbättra ett litet projekt som han och Ponti hade talat om. De har råkat ut för så många sådana där telefonbedragare. Och de har också läst lite tidningarna och frågat poliser de känner till. Det är miljardbelopp som de här telefonskojarna lurar av, i huvudsak pensionärer. Och det hade de tänkt motverka genom att sprida elektroniskt gift in i telefonerna på varje sån där de kom åt. Alltså ett småskaligt bus jämfört med vad det nu blir. För med de militära resurser och den upprörda stämning som råder kring den här mobiliseringen så utverkar Hamilton att få starta ett utbildningsprojekt för unga hackers i samband med den här utlokaliserade FRA-stationen. Och då kommer in sådana där datagenier och jobbar praktiskt taget gratis för Hamilton, för han kan erbjuda dem en sak som de bara kunnat drömma om i sina vildaste fantasier. Ni är nu en del av FRA. Det betyder att ni får tillgång till Sveriges samtliga telefoner var de än befinner sig. Ni kan gå in, det finns inga koder som kan stoppa ert intrång. Ni kan byta samtal mellan vilka telefoner ni vill. Ni kan starta deras videofunktioner eller inspelningsfunktioner. Ni kan starta inbördeskrig mellan gangsterligorna om ni vill. Ni får gudomlig makt. Och det är klart att vilken hacker i världen skulle inte jobba gratis under med sån gudomlig makt. Och då kan det bli lite kul ändå i berättelsen. Fastän det är krig, och sen är det bara det att slutet på den här historien blir när vi får vårt 9-11 den 11 september avgörs om jag kan fortsätta den här romanen eller inte. Därför jag behöver en borgerlig seger för att få till ett bra slut på berättelsen. Så halva jag, romanförfattaren, sitter och hoppas på högerseger för romanens skull, medan människan jag sitter och tänker för Guds skull, det får inte, fascister får inte komma till makten i Sverige. Och nu vann de, och det betyder att den här väldiga resursen som jag varit med om att bygga upp, som redan har åstadkommit en del dödsoffer, men sen håller de igen för att det här kan vi inte ha i valrörelsen, avvecklas snabbt, stoppas i malpåse, försvinner på vissa diskar som göms under hemligstämplar i militären och stoppas undan. För det här får inte komma i högerns händer. Så på det sättet var det ju ett bra valresultat för romanen, men i allt övrigt en katastrof. De här killarna som uppträdde före mig, K.
kommer inte att kunna komma tillbaka om 5 år ifall det blir en till sån högerseger. Vi har 4 väldigt dystra och allvarliga och avgörande år framför oss. Därför att de är fascister på riktigt. De är inte dummare än att de döljer mycket av utanverket. De håller ideologin nere. De satsar på populistiskt upphetsade moment som utlänningshat och arabhat och sånt där. Som de har bytt ut sin antisemitism, moderniserat sig. Men de menar allvar. Läser man vad de säger i sina texter och sina förhoppningar och framtid, så är det här vår tids fascister. Och där jag började var ju det där med att alla som skriver på ett sätt som retar den här organisationen får ett helvete på nätet som är så omfattande att 40% tar hänsyn till det, medger de, 10% har lämnat journalistyrket för den sakens skull. Så det här är allvar. Och nästa år ses vi igen här, hoppas jag, för att avsluta bokmässan. Vi får se lite hur det har gått och vi kan förbereda emigration. Jag tänker köpa en bra hytte vid en norsk fjord. Jonas Gardell menar att vi bör flytta till Kanada, och det kan ligga mycket i det som emigrantland. Men det är lite långt bort, och även om naturen och sådär är samma som här. Så Norge, Frankrike var ju en uppenbar möjlighet för mig. Jag kunde ta tillbaka mitt franska pass. Men alltså, Frankrike är inte så bergsäkert. Marine Le Pen, den franska Sverigedemokraten, har varit nära att vinna presidentval 2 gånger. Så att nej. Norge, norsk fjord. Men det blir överväganden som kommer långt senare. Det är bara ni ska ha det i beredskap. Och så ses vi här nästa år igen, och då lovar jag att då ska jag inte halta upp på scenen. Härmed förklarar jag 2022 års bokmässa formellt avslutad. Tack så mycket för ordet. Tusen tack, Jan Guillou. Klart mer upplyftande än Kalle Anka på julafton. Och huruvida vi ses här nästa år igen, det hänger ju ganska mycket på vad den här nya regeringen tänker göra med biståndsbudgeten och pengar som är till för att kunna kommunicera globala utvecklingsfrågor. Det är inte bombsäkert att vi ses här igen nästa år. Det ska vi nog, får vi se. Det är lite upp till oss att slåss för den saken helt enkelt. Men vi hoppas. Du är jättevälkommen även nästa år förstås. Och det finns en bok där som ni måste köpa. Kom ihåg det. Så, som sagt var, mässan är avslutad.